Vad är jätteloka? Jättelokan är en stor växt med stora blad och höga blomskälkar. Förutom att den kan vara skadlig att komma i kontakt med är det också en invasiv art som riskerar att tränga bort inhemska växter och ta över delar av landskapet. Jättelokan är en väldigt tidig växt som kommer upp ungefär samtidigt som våra tidigaste vårblommor. Och när den kommer upp på våren så ser den ju självklart inte lika stor och pampig ut som den gör senare på säsongen, utan bladen är ju naturligtvis små när de kommer upp. Man kan ju se här att bladen är väldigt flikade, liksom den känns väldigt nästan skrynklig. Tittar man på stammen så har man de här röda fläckarna som man också har senare på säsongen, och det är väldigt, väldigt hårigt, helt tjockt på stammen. När plantan växt några år når bladen en diameter på upp mot en meter. Bladen är gröna, grovt flikade och håriga. Skälkarna är också håriga och gröna med rödfläckiga inslag. Jättelokan blommar efter 3-5 år och efter frösättning dör plantan. Blomman är riktigt stor och sträcker sig vanligtvis 2-4 meter upp i luften. Jättelokans växtsaft kan ge hudskador, så det är viktigt att inte ta i eller röra växten på ett sätt som man kommer i kontakt med vätskan. Hur bekämpar man jätteloka? Vanligtvis bekämpas jättelokan på två sätt: grävning och kapning. En kombination av metoderna kan vara att föredra. Om man väljer att enbart kapa får man räkna med att det tar några år innan man ser en synbar skillnad. Lägger man då till grävning av lite mindre planter ser man snabbare resultat. Grävning. Grävning kan utföras under hela säsongen och man kan börja redan tidigt på våren när de börjar titta upp. Ibland redan i februari. Och då slipper man ju lite grann det här problemet med en stor bladmassa som man först ska vika undan. Plantorna kan sedan oftast grävas en bit in i november. Detta skiftar naturligtvis beroende på var i landet du bor. Så här gör du. 1. Skydda dig mot växtsaften. Ha ordentliga skor, grova byxor eller regnbyxor och arbetshandskar eller kemhandskar. Beroende på hur stora plantorna är, växlar behovet av grövre skydd på överkroppen. Men långärmat är att rekommendera oavsett. 2. Gräv. Sätt spaden 10-15 cm ut från skälkarna och pressa ner spaden med lätt vinkel in mot plantan. Sen kan du lyfta upp plantan. Större plantor kan behöva fler spadtag runt om. Du behöver inte få upp precis hela roten. Det räcker att du får upp tillväxtzonen som sitter mellan toppen av roten och skälkarna. 3. Lägg utgrävda plantor torrt. Då dör de ofta ganska snabbt. Men samla dem gärna på hög och håll koll på högen så att ingen planta överlever. De större plantorna har en viss tendens att klara sig ganska väl, så det kan vara bra att hacka sönder dem. Det är inte fel att lägga dem på en presenning eller samla dem i en säck. Kapning. När plantorna kommit så långt att de börjar blomma kan det vara bättre att byta till att kapa fröställningen. En planta som gått över i frö dör oftast efter frösättning och kommer inte tillbaka året efter. Ju mer is i magen man har och väntar till fröställning, desto större är chansen att plantan dör och risken för nödblommor är mindre. Nödblommor kommer ofta någon eller några veckor efter att blomställningen skurits ner. Nödblommorna är ofta mindre och sitter nära marken och är därför lätta att missa. Stora plantor kan sätta flera omgångar med nödblommor. Vid kapning är det stor risk att komma i kontakt med växtsaften, och därför ännu viktigare att skydda sig ordentligt. Du behöver ha rejäla skor eller stövlar, grova byxor och jacka eller regnkläder, grova handskar eller kemhandskar. Det är bra om handskarna går en bit upp så det inte blir glapp mellan handske och jacka. Du behöver också täcka huvud och ansikte eftersom jättelokan kan skvätta en del. Det är inte fel att också täcka hals, nacke och öron med någon form av scarf. Tänk på hur du tar av och på skyddskläderna och handskarna. Om du ska jobba mycket med jätteloka kan det vara värt att införskaffa ljusare skyddskläder som avleder värme lite bättre. Ha alltid vatten nära till hands. Misstänker du att du får ett stänk eller kommer emot huden med till exempel en handske, tvätta omedelbart med vatten. När du nu är väl inklädd kan du ge dig in i beståndet av jätteloka. Kapa fröställningar och kolla ner mellan bladen efter lägre blommor.
Jättelokans saft är rik på energi, så det är mycket viktigt att du inte lämnar kvar fröställningarna på marken. Lägg i dubbel sopsäck eller byggsäck. Klipp eventuellt ner i mindre bitar för att spara plats. Kontrollera området för nödblommor med cirka 2 veckors mellanrum. Vid mindre mängd avfall kan du ta säckarna till din återvinningscentral och fråga var du ska lägga invasivt växtmaterial. Vid mycket avfall, häll lite vatten i säcken och förslut väl för att avfallet ska stå och ruttna. Har du väldigt mycket kan det ta lång tid innan allt är genomruttet. Kontrollera innan du häller ut. Om du har kommit i kontakt med vätskan. Hudskador orsakade av jätteloka syns ofta först som missfärgning av huden. Om du upptäcker det, eller en blåsa, tvätta noggrant och skydda huden mot solljus genom att täcka huden i minst 1 vecka. Uppstår blåsor behandlas dessa som en brännskada. Vid många eller stora blåsor bör du söka råd hos sjukvården. Det finns fler metoder för att bekämpa jätteloka, till exempel genom bete. Du kan läsa mer om andra metoder på Länsstyrelsen Skånes webbplats och på metodkatalog.invasivaarter.nu.